Mitt syfte och min målsättning med de här föredragen, det är att ni ska tacka nej första gången ni blir erbjudna droger. Om ni redan har testat, så är mitt syfte och min målsättning att ni ska tacka nej nästa gång ni blir erbjudna droger. Va? Jag stal, jag misshandlade, jag lurade min mamma, jag lurade min farsa och jag lurade min brorsa. Jag blåste alla som kom i min närhet för att få tag på droger. Jag har väl hållit det från 6000 ungdomar, 600 vuxna ungefär. På mellanstadie, högstadie, gymnasie, folkhögskolor, komvux, föräldrar, föreningar och så här. Jag var inte kapabel till att leva med droger. Och jag var inte kapabel att leva utan droger. Min dotter som är fyller 9 nu i mars, hon är uppväxt i ett hem med missbruk. Man förstör för sig själv och alla andra. Det är inte bara man själv som drabbas. Ni är nämligen 40 allihopa. Och jag var själv 40 när jag rökade brass första gången. Jag började testa att röka här för en gång vid 14 års ålder. Och ganska snabbt så blev det varje dag. Och det som är den röda tråden är att jag har liksom ingen kontroll vad som händer med mig eller min omgivning när jag använder droger. Va? Det viktigaste är att få tag på knarket. Va? Sen om man liksom är tvungen att vänta till morsan har somnat och sno hennes tv och video, så är liksom, då är det det man gör. Va? Det gäller att blåsa sin bästa kompis på 5000 spänn, så gör man det rakt av. Va? Så man tvekar inte en sekund. Va? Han avskräcker lite i alla fall. Det är nog viktigt att han kommer ut och informerar sånt här. Ja, det är det väl kanske mitt sätt att betala igen på något vis. Så att säga, både även rent ekonomiskt, därför att jag har själv varit på behandling och det kostar lite pengar och sådär som faktiskt är betalat med skattemedel. Det är ingenting jag har jobbat ihop på själv. Och om jag alltså kan förhindra fler utlägg eller åtminstone ett enda utlägg från statens sida till en behandling för någon annan, så har jag ju faktiskt tjänat tillbaka de pengarna va, till samhället. Sofis. Fysiska behov då, som dusch och mat och så, det kunde hon säga till om, men Sofies känslomässiga behov har inte blivit tillgodosedda under den här tiden. Anledningen till det är drogerna. Det viktigaste för mig var droger. Första, andra, tredje, fjärde och femte plats kom drogerna. Va? Och sjätte plats kom Sofie. Och... Man tar till sig ganska mycket när man är 14, tror jag. Det är liksom då man ska testa allting och... Man måste vara cool och sånt. Att sätta sitt barn i bilen som narkotikapåverkar, som man inte klarar av att köra bilen och liksom krocka och bilen välte, va? Då var Sofie 2 år gammal. Och samma sak där, första tanken var inte om hon hade klarat sig eller om jag var skadad. Första tanken var om jag hade drogerna kvar i plånboken. Ja, det är nog inte så himla lätt för dem att berätta så. Alltså. Men det är nog bra. Min personliga tro, den är grundläggande för alla mina övriga handlingar. Så. Jag anser att alla människor har någon sorts svart hål egentligen som man måste fylla med någonting. Man har väldigt mycket fördomar mot svenska kyrkan. Precis som det säkert finns kristna som har fördomar mot andra också. Det handlar väl om att lära känna. Men lever du ett bra liv nu, tycker du? Är du nöjd? Ja, jag är nöjd. Jag har en underbar relation till Sofie. Jag har ett fast arbete idag. Första gången i hela mitt liv som jag kan skryta med att ha ett arbete. Och jag trivs med det. Skryter du med det också? Ja, det gör jag. Jag delar med mig ofta om att jag har fått jobb. Och jag är 32 år idag. Jag har ingen grundskoleutbildning, ingenting. Men jag har ett fast arbete. Det känns skönt att komma hem på fredagar när man har jobbat hela veckan. Och duscha och göra sig ordning för kvällen. Ja, det är så här, vad jag kan förstå, att av alla missbrukare som finns så är det kanske 10% som överhuvudtaget får chans till en behandling. Av de 10% så är det... En tredjedel som tillfrisknar. En tredjedel som får det lite bättre. De blir kanske perioder istället för ett par varje dag. En tredjedel dör ändå. Då är vi egentligen nere i 3% av alla missbrukare som överlever. Så att säga. Ja, jag är en av de 3%.